Välkommen till dagens IFK-TV som idag gästas av Gustav Backaliden. Kul att ha dig här, Gustav. Tack så mycket. Ja, du har spelat några matcher nu efter din långvariga skada. Hur känns det? Jo då, det känns bättre och bättre. Jag var tillbaka nu i väl snart en månad skulle jag nu säga. Och det har känts bra på träningarna och börja med att spela 30 minuter i båda matcherna. Sen har jag fått spela 290 minuter och det känns ganska så bra. Det finns mycket mer att hämta, men det kommer. Nu senast en lite orättvis förlust mot FC Inter då i söndags, eller vad tycker du som var med på planen? Jo, det tycker jag, det skulle jag nog säga. Jag tycker att vi låser dem väldigt bra. De blir frustrerade. De vet inte riktigt hur de ska göra, deras anfallsspel var låst och så får de den snöpliga straffen i slutet som, finns inte mycket att göra. Men vi kanske skulle ha gjort mål innan det också. Vilket vi måste bli lite bättre på att vara lite mer effektiva. Det är väldigt viktigt att få det första målet och nu fick de det istället, så det är väldigt surt. Finns det någonting som vi kan ta med oss från den matchen? Jag skulle säga försvarsspelet, vi gör ju en bra försvarsinsats, men samtidigt så vi förlorar ju matchen, så det blir ju lite så snöpligt att vi kämpar så mycket och inte får med oss någonting, men samtidigt så gör vi ju det ändå bra mot, skulle nog säga, seriens bästa anfall. Så det får man ändå ta med sig, att vi kämpar ju för varandra och allting, och så det var bra. Ett drygt halvår på Åland hade varit. Hur har det varit fotbollsmässigt för dig? Det har varit ändå ganska mycket upp och ner. Jag kom ju, det har varit, som du sa, 6 månader. Blev vi skadade efter ganska kort tid här ändå och i början av säsongen. Så det har ju varit ganska mycket upp och ner, men nu är man tillbaka och kom tillbaka och gjorde mål direkt och så det är kul, det har varit kul. Och privat, hur trivs du utanför fotbollen här? Jo, det är jag trivs. Bra på vintern så jag har ju inte lika mycket att göra. Jag kommer ju från Malmö, så det är lite mer storstad om man säger så. Men sen på sommaren har det ju varit fint och koffa allting. Så. Vad skulle du rekommendera för en person som aldrig varit på Åland att göra här? Det finns ju många fina ställen att bada på till exempel. Man kan bada från klippor eller sen finns ju bra restauranger och så att gå till, så absolut. Din uppväxt, hur var den? Var det bara fotboll som gällde eller har du hållit på med andra sporter också? Jag har hållit på med ganska så många sporter, men när jag var 11 år så valde jag mellan hockeyn eller fotbollen. Mm. Och så blev det fotbollen istället. Men det har varit ganska mycket annars. En helt ledig dag från fotbollen, vad gör du då? Ibland kan jag kolla serier, kanske kan jag spela tennis. Jag är mycket med Hampus och Tarik, svenskarna här också. Så vi brukar bara chilla, ta det lugnt. Senast i IFK-TV så hade vi Oskar här och han spelade gitarr. Har du något instrument som du kan spela för oss nu? Nej, absolut inte. Inte musikaliskt? Det vill ni inte höra. Om vi ska prata lite fotboll igen då. Ny match imorgon då Ilves från Tammerfors kommer på besök hit i Wikleholding Arena. Hur ser du på den matchen? Ja, den är såklart tuff och vi ska ju gå för att vinna. Vi behöver alla vinster vi kan få Vi vill ju komma på så bra plats som möjligt, så vi behöver ju en vinst såklart. Men det är inget lätt motstånd vi möter. Det är ju om allt går som det ska för dem så kan de ju komma etta. Men vi ska göra allting för att vinna, såklart. Hemmaplan också, vi vill göra supportrarna tillfredsställd. Så. De var fantastiska som kom så många till Inter nu senast och det var kul att se. Men vad tror du om matchbilden då imorgon? Hur kommer det att se ut? De är ju ett ganska så fysiskt lag de också. Så det kommer nog bli mycket kamp, speciellt här ute på
VAR. Det kommer nog bli mycket kamp och mycket försöka vinna andra bollar, och den som vinner mitten kommer nog kunna gå bra och kanske vinna matchen. Den här 10 000 kronors frågan då, alltså nyckeln till tre viktiga poäng imorgon, vilka är det? Vad är nyckeln? Att vara effektiv skulle jag nu säga. Vi måste göra mål på våra chanser. Och såklart hålla tätt där bak också. Men vi behöver vara effektiva. Det är väldigt viktigt. Så att vi får in bollen. Inte göra dem. Vi behöver nog göra några enkla mål. Det känns som att det var ganska så länge sedan det skedde. Det är det du hoppas på imorgon? Förhoppningsvis. Härligt. Imorgon alltså klockan 17.00 så möter Grönvitt Ilves här på Wiklöf Holding Arena. Hoppas vi ses då. Tack Gustav Backaliden för pratstunden. Tack.